för de flesta så är det en barndomsdröm att få jobba med djur. Men sen har man nog lite dålig insikt när man är liten vad det innebär. Men det är ett spännande jobb, det är roligt. Det är tillfredsställande att jobba med djur och människor. Det här är Andrea Mårtensson. Hon är 36 år gammal och bor i Viken. Andrea arbetar som veterinär på Regiondjursjukhuset i Helsingborg. Idag var det främst hankatter som skulle kastreras när en kattmamma kom in akut för kejsarsnitt. Honkatten hade fött fram en unge en dag tidigare, men de två som låg kvar ville inte komma ut naturlig väg och därför behövdes kejsarsnitt. Jag tror att många tror att det är lite mer glamoröst än vad det är. För det är inte mycket glamour i det här jobbet. Så att vill man ha låga naglar och fina örhängen och fint smink så ska man inte jobba med detta. Det är omväxlande. Man vet aldrig, från dag till dag vet man inte hur det ser ut. Man får jobba med allt ifrån, man får stå och operera, man kan ha stora låga utredningar, akutvård. Det är extremt stimulerande tycker jag att inte veta vad man ska göra varje dag. Den vanligaste frågan Andrea får om sitt yrke är om hon tagit hand om några exotiska djur. Alltså det är ju egentligen sköldpaddor och ödlor, alltså de djuren. Ödlor och ormar och sköldpaddor. Vi gjorde en leverbiopsi på en 4 meter lång pytonorm. Det var spännande. Bara hitta levern var intressant. Jag tycker det är jobbigast med barn som ska avliva sina djur. För att man vet hur de kände, barn och äldre. Äldre för att man vet kanske att de kommer inte skaffa en hund igen och den hunden har liksom varit deras allt. Och ibland är det till och med så att det är den som får dem att stiga upp på morgnarna. Så det tycker jag är jobbigt. Och sen barn som, de blir så otroligt ledsna såklart när deras djur dör. Annars tycker jag inte att avliva är så svårt, för jag tycker det är också en viss hjälp för er djuren. Och ett ansvar man har som djurägare. Men det är just, man kan få mycket sorg. Så det kan ju vara lite besvärligt. Ja, det är jobbigt när ett djur dör. Och vi kan återgå till den kattmamma som vi såg i början av programmet. Hon som skulle opereras för kejsarsnitt. De två ungarna i hennes mage klarade sig inte. Men kattmamman klarade ingreppet fint. Och när hon vilat upp sig lite så fick hon återförenas med den kattunge som hon fött fram redan dagen innan. Jag är en 23-årig tjej som heter Carolina och bor i Sandviken. Jobbar som murare. Har startat ett eget företag då. Damma är lite av det här. Nej, det var väl själva momentet. Lägga sten tyckte jag var kul. Mycket olika jobb. Allt från öppna spisar till skorstenar till fasader. Och lite varierat sådär. Jag tror det passar mig. Än att stå och göra samma sak hela tiden. När man lägger första stenrören är det viktigt att det blir rakt. Att det blir både våg och lod. Det här är en liten trädgårdsmur som jag håller på att bygga åt en familj. Det finns ju väldigt mycket fina byggnader, som gamla brandstationen i Gävle, den tycker jag är jättefin, om ni har sett den. Förr i tiden hade man väl lite annat sätt när man murar. Dels var det inte lika tidspressat allting. Nu, det händer ju nästan aldrig att man får mura något sånt fint med en massa burspråk och så. Dels för att det kostar för mycket idag. Att slå på puts, det är ju en väldig konst att liksom snissa till det så att det hänger kvar på väggen. Många slår i för hårt så att den nästan studsar av och rinner av igen. Det ser man, en duktig murare, han bara slår på jättefort så här. Ja, det bara
tutt så här upp på väggen. Det är kul att se folk som kan det här riktigt. Man blir aldrig fullärd. Men det tar väl några år efter att man har gått ut gymnasiet och så där innan det sitter. Kanske 4, 5, 6 år. Ja, en barnskötare gör alltså allting från att man är den tröstande famnen till att man är den medforskande pedagogen. Man försöker ge glädje, men en barnskötare gör egentligen så allt mellan himmel och jord. Vad gör vi först med läran? Bankar den. Och varför bankar vi den? För att den ska bli mjölk. Den ska bli mjölk. De jag jobbar med just nu är 5 år gamla. Och det är ju bara inne på min avdelning, för vi jobbar ju åldersindelat, åldershomogent. Men nästa år så alternerar vi arbetslagen så jag kan hamna med 1-åringarna eller 3-åringarna beroende på vad min chef och vad förutsättningarna säger. Jag tycker om lera, där får man sätta vatten. Jag vill också sätta vatten. Vi arbetar väldigt mycket för att få in och få dem till självständiga individer som gör egna kompetenta val. Vattenrummet. Det var ju bra, för dit ska vi gå sen. När man bemöter barnen eller vuxna eller vem som helst som kommer till förskolan så är det viktigt att bemöta dem med glädje och nyfikenhet. Att vara nyfikna på vad barnen gör, för då kommer man nära dem. Man ser läroprocesser, man kommer i en helt annan kontakt med dem. Ska vi se, vad händer om vi lägger... Reggio Emilia är ett tron på det kompetenta barnet. Att se alla barn som... Att de har vilka möjligheter som helst, vilka förutsättningar som helst. De kan, de vill. Vi arbetar väldigt mycket med de 100 språken. Och det är inget definierat att det är exakt 100 språk. Utan att låta barnen få erfara och att göra så mycket som möjligt. Så många gånger som möjligt. Samma sak, olika saker med så många olika material som möjligt. Jag tror det är väldigt viktigt med kreativa miljöer för att man, varje barn ska kunna hitta sitt sätt att uttrycka sig på. Att inte bli låst på någonting, att få varje möjlighet, varje chans att jag vill måla, jag vill jobba med lera. Detta är verkligen vad jag kan, detta är jag. Det låter jättebra, Sonja. Tycker du det låter fint? Vi prövar med den här. Att alltid repetera saker vi gör, att ha det inne, ha det ute, vare sig det är musik, lära, att arbeta med matematik eller konst, så försöker vi alltid ta in det och ha det ute, vare sig det regnar eller snöar, så kan man alltid göra samma sak om och om. Nej, Roger, ja, kan vi vara inne? Vi har precis kommit ut. Jag vill vara inne. Jag kan inte tänka mig något yrke som är mer omväxlande än detta. För att från klockan 8 till klockan 4 så händer det en miljontals olika saker varenda dag. Mest positivt med mitt jobb är all kärlek man får varje dag.